Hej och välkomna till Att växa TV igen. Det här är vårt andra program och vad roligt att just du som tittar har hittat hit till oss. Jag heter Kajsa Thyrén och är kommunikationsdirektör på Att växa. Och bredvid mig har jag min kollega Angelica Hedin och jag är kvalitets- och hållbarhetsdirektör. Förra gången försökte jag ju ta ditt jobb, Kajsa. Ja, Jag har läst på den här gången. ja, men du har en lång och fin titel och viktig. Och här har vi då vår sidekick Ramon. Yes. Hej Ramon, du är ju Angelikas hund och hade också vår kontorshund på Att växa-kontoret. Nu ska du få gå och nosa lite. Ja. Och Att växa TV, hörni, det har vi startat för att vi tycker att vi vill dela med oss av det som händer på Att växa. Med tips och inspiration och idéer kring allt som händer. Vi är ju en stor organisation som finns både i Sverige, Norge och Tyskland. Det här programmet är till för alla ni som jobbar på Att växa på någon av våra förskolor och skolor. Men också för alla de som kanske är nyfikna på oss, som kanske jobbar någon annanstans i skolvärlden eller någon annanstans överhuvudtaget. Och vill spana in vad vi är och vad vi gör. Det är bra. Och man får ju gärna tipsa alla om vårt program. För att man kan ju inte bara se det live utan det går också att se efteråt Absolut. på internet. Eller man hittar det på vår hemsida. Man hittar på vår hemsida på attväxa.se. Det är enkelt att klicka sig in. Om man inte ser det direkt när man kommer in på webben så får man klicka på pressrummet så hittar man det där. Men vi tipsar också på LinkedIn om Att växa. Ja. Och vi har superspännande gäster i vårt program. Ja, det har vi. Idag kommer ni få träffa våran ständiga gäst som är vår vd Johan Schillerman. Och så har vi också med oss Annie Nöteberg från Nike förskolor. Nike förskolor som finns i Nacka. Ja. Tyresö menar jag. Nacka, Tyresö och faktiskt Vimmerby. Ja, precis. I Vimmerby i Småland också. Det är jätteroligt att hon är här. Ja. Det ska bli spännande att prata med henne alldeles strax. Yes. Och jag tror faktiskt att vi ska ta och byta plats nu. Ja. Och medan vi byter plats till soffhänget så kommer ni som tittar bara få se en liten filmsnutt från en av våra förskolor i Norge. Nu kör vi! Ja men sådär, nu har vi bytt plats hit till soffan och ja men här har vi Ramon, han är med här också, vad roligt. Vi har Johan här, Johan Schillerman, vd för Att växa. Roligt att du är här igen. Tack för att jag fick komma, roligt att vara här. Ja, och det är jättekul att du liksom delar med dig av olika saker och berättar lite om Att växa. Men sen sist så har vi ju fått en tittarfråga faktiskt. Och det är om du är lärare i grund och botten. Nej, men jag önskar att jag kunde säga att jag var det, men jag är inte det, tyvärr. Men jag har gått i skolan väldigt länge, i 17 år om man räknar in universitet och gymnasier och alla stadier. Just det. Men min mamma var idrottslärare, så att det finns en koppling i familjen och släkten. Så att jag förstår hur lärare tänker, hoppas jag. Ja men precis. Jag har suttit bredvid henne när hon har samlat in betygsunderlag och suttit och slitit med betygen och utvärderingssamtal, utvecklingssamtal och allt annat. Så att lite koll har jag. Du har sett det live. Min mamma var faktiskt också gymnastiklärare. Ja, var det? Vad kul. Idrottslärare. Ja. Och här har vi en. Hon är det. Ja, härligt. Så är det. Men bara en fråga. Vad var det du pluggade på universitetet? Ja, men jag är en sån som aldrig riktigt vet vad jag ska göra när jag växer upp. Så att, jag valde en väldigt bred linje på Chalmers. Jag valde industriell ekonomi som var liksom en blandning av teknik och ekonomi och marknadsföring. Och öppnade hela världen. Så att det kändes väldigt rätt för mig. Just det. Ja, och du har jobbat på olika ställen i världen också. Ja, väldigt många olika ställen. Jag har både bott utomlands och jobbat utomlands i långa perioder. Ja, tänk. Och nu är du här hos oss. Ja. Och varför hamnade du på Att växa? Vad var det som lockade som du ville... Varför ville du in i skolbranschen överhuvudtaget? Ja, det kan ju låta lite märkligt. För jag har ju hela tiden i alla år jobbat med så här vanliga företag i näringslivet. Men kom in i en rekryteringsprocess för ett par år sedan. Och hade så mycket härliga möten med de människorna som jag träffade där. Och det var liksom inte så här intervjufrågor utan vi diskuterade samhället i stort. Och vad har Sverige för utmaningar framåt? Hur ska vi hålla ihop landet? Och vad är det för förväntningar man har på den utbildning och utveckling som man ger sina barn? Och hur ska förskolan och grundskola fungera? Och vad är viktigt för föräldrar? Så att det var liksom
samhällsfrågor och när man är lite äldre som några av oss kanske är så kände jag i alla fall starkt att jag ville bidra till samhället i stort och inte bara inom situationstecken tjäna pengar åt ägare som kanske är lite anonyma eller långt bort. Utan verkligen göra en insats med den tiden som jag har och vill lägga på det. Just det. Och vad är det som du tycker är speciellt med att växa? Alltså om du tänker olika friskoleföretag och i friskolebranschen, vad är våran grej? Men vi har ju väldigt många olika grejer som är bra, men om jag ska lyfta fram ett par så känner jag väldigt starkt för vårt mångfaldsfokus, att vi välkomnar alla i princip in till våra verksamheter oavsett vilken inriktning eller koncept eller filosofi du har. Det är en viktig del och sen tror jag väldigt starkt på vår decentraliserade modell när ansvaret ligger långt ute hos de som faktiskt är nära barnen och eleverna. Det vill säga pedagoger och lärare och rektorer, för det är där besluten ska fattas någonstans. Det är extremt viktigt. Jag tror det är farligt när man börjar centralisera och flytta besluten liksom långt ifrån verksamheten, så det gillar jag väldigt mycket. Och sen långsiktigheten framför allt då, som gör att vi har möjlighet att investera i våra verksamheter. Vi bygger just nu en FT9-grundskola i Norrtälje som kommer bli superfin, öppna nästa år med 500 elever. Vi har renoverat en skola i Malmö, Videdal, som vi har lagt pengar på. Och vi har precis för några månader sedan öppnat upp vår första förskola i Bayern, i en liten ort som heter Kulmbach. Så att med en långsiktighet och en sund ekonomi i botten så kan vi göra väldigt mycket bra saker för de som finns i vår verksamhet. Så det känns väldigt... Ja, men det är häftigt. Och jag tänker du säger att besluten fattas i verksamheten. Vi är ju nästan halva Att Växas huvudkontor som sitter här, vi 3. Ja. För vi är ju 8 personer på Att Växas huvudkontor. Ja. Och det är ett tecken på att vi vill att besluten ska fattas ute i verksamheten. Exakt, precis så. Johan, kan inte du berätta vad händer i Att Växa just nu? Är det någonting du är särskilt stolt över eller så som du vill berätta? Ja, men jag är ju väldigt stolt över allt det vi gör och det händer ju alltid väldigt mycket hos oss. Men om jag ska lyfta fram några saker så är det ju dels att vi nu har precis skickat ut vår medarbetarenkät som har gått ut till nästan 3500 medarbetare. Det är en viktig indikator för oss att få reda på vad våra medarbetare tycker och tänker om oss. För det hjälper oss att hela tiden bli bättre. Vi kommer kanske aldrig bli bäst, men vi strävar hela tiden till att bli bäst. Och det gör att vi gör bättre saker för varje dag. Så det är det ska bli spännande att se det resultatet. Vi har precis lanserat vårt nya visselblåsarinstrument som också tangerar lite det här med vad medarbetarna tycker om oss. Som jag vill slå ett litet extra slag för att marknadsföra. För att det är en viktig kanal in för oss. Om man som medarbetare i Att Växa känner att man ser någonting på sin arbetsplats som är missförhållanden. Till exempel korruption eller arbetsmiljöproblem som innebär risk för hälsa eller till och med risk för liv. Eller att man hanterar miljöfarligt avfall på fel sätt. Ja, men då finns det en anonym kanal som kommer ligga ute på varje dotterbolags hemsida om några veckor. Det vill säga tillhör man till exempel då Vaxholm Montessori. Ja, men då går man in på MIs hemsida och kan där hitta länken till Trumpet som det här verktyget heter. Så att det är en väldigt bra grej. Och en tredje sak som vi håller på med just nu som är superspännande, det är att vi försöker titta med en kikare in i framtiden. Vad är det som händer i vår sektor de närmaste 5 åren ungefär? Och vi påverkas ju som ni vet väldigt mycket av lite olika saker, men vi tittar framför allt på demografi och födelsetal. Hur det utvecklas framåt. Det vet vi att det går ner. Vad kommer det ställa för krav på våra ledare och våra verksamheter? Vi tittar på politiska utredningar som just nu är igångkörda men som vi inte riktigt vet hur de kommer landa i för resultat. Men det kommer påverka oss om det sedan blir politiska beslut och lagstiftning av det. Så det försöker vi hålla koll på. Vi tittar också på den allmänna opinionen. Vi vet hur den har sett ut och hur den ser ut just nu. Och vi försöker då förutsäga hur den ser ut kanske i samband med nästa valrörelse. Där vi tror att det kommer vara fortsatt tuff mot friskolorna och det måste vi hantera och det kommer vi hantera. Och den sista och fjärde parametern är ju inflationen som påverkar vår ekonomi på massa olika sätt. Både med fastighetsavtal men även livsmedel och bränslepriser och annat. Vi kommer ju precis från ett tufft år. Men det kommer fortsätta vara lite tufft framöver så att vi kan inte luta oss tillbaka utan vi kommer börja fortsätta jobba med de här frågorna. Och det kommer vi lösa på ett fantastiskt sätt för vi har en fantastisk organisation men det är bra att
vara medveten om hur vår omvärld ser ut. Och vi kommer lyfta lite på förlåten till den här analysen i samband med nästa ledarskapsakademi som är den 6 december. Just det, med ledarskapsakademi. Vad är det då? Men ledarskapsakademin är ju en viktig del av att Växas verksamhet där vi regelbundet bjuder in då vd:ar och vice vd:ar i alla våra dotterbolag och diskuterar viktiga frågor men kanske framförallt ledarskapsfrågor då. Och i det här fallet då hur vi behöver anpassa oss till den omvärld som vi ser komma mot oss de närmaste 5 åren. Så att där kommer vi presentera en massa spännande inspirationsföreläsningar och slutsatser och ha diskussioner om hur vi behöver anpassa oss till det nya helt enkelt. Men precis, jag tänker du som kanske inte är ledare i någon av skolorna men är nyfiken på vad senaste ledarskapsakademin innehöll, så kan ni höra av er till vdn eller vice vdn på ert dotterbolag och höra det. Men det här med politiska förslag, det har ju varit en hel del på tapeten senaste tiden. Är det något särskilt du tänker på som du skulle vilja kommentera av allt som har varit liksom, från regeringen? Ja, men det är ju mycket som händer och det som kanske närmast ligger till hands är ju för 2 veckor sedan ungefär när Lotta Edholm i en presskonferens presenterade den nya statliga skolpengsnormen. Och vi samlades hela Brovägen och lyssnade på presskonferensen och sen hade en härlig diskussion efteråt om hur vi tror att det här kommer landa. Men i grund och botten så är ju vår inställning och slutsats efter det Lotta presenterade att men vi är positiva till att det görs en utredning. Vi är positiva till att den hamnar på statlig nivå för vi vet alla att kommunerna, om man ska uttrycka sig lite diplomatiskt, räknar väldigt olika på skol- och förskolepeng. Så att det är bra att det blir en enhetlig kalkyl bakom det här golvet då, som man pratar om ska bli liksom minimumersättningen till alla. Sen är det väldigt viktigt att det är en faktabaserad kalkyl som görs. Så där har vi en viktig roll att spela, tänker jag, att skjuta in från branschen vad vi har sett och vad vi tycker är viktigt. Så där ska vi försöka få kontakt med utredaren och förmedla det. Och det finns viss farhåga kring den här frågan att man ska differentiera skolpengen då, men det behöver ju inte vara negativt, utan väljer man att differentiera på sånt sätt att man skjuter till lite extra pengar till kommunerna för deras, alltså ersättning för deras utbudsansvar, så behöver inte det drabba oss negativt ekonomiskt, utan det snarare drabbar kommunerna positivt då, som en ersättning för det extra ansvaret de har. Vilket jag tycker känns rimligt. Däremot kan det bli lite tokigt om man väljer att dra ifrån pengar då från friskoleverksamheterna. Det känns ju helt fel, så det ska vi försöka påverka i rätt riktning. Men, och det jag vill också passa på att säga är ju att även om det är bra att alla de här utredningarna startas så är det ju kanske den stora frågan som man borde egentligen diskutera kring, tänker jag, är varför väljer så många vårdnadshavare att söka sig till friskolor och välja bort kommunala verksamheter. Det är ju det som är liksom kärnan i det här. Där någonstans finns en spännande, tror jag, diskussion som ingen vågar föra idag riktigt. Det är en superrelevant fråga, tycker jag. För att vi är välkomna i det fria valet. Som föräldrar så ska vi ha rätt att välja vilken verksamhet vi vill ha våra barn i. Ja. Och där tycker jag att kvalitet ska vara det viktigaste. Och det är vi ju ense om. För vi brinner ju för kvalitet. Ja. Och då vill jag ju passa på att fråga dig, Johan, i din vd-roll här nu. Vilka kvalitetsmått är viktigast, tycker du? Och jag får bara välja ett. Ja, du kan kanske glida. Du är ändå vd. Ja. Så du kan ta dig friheten och kanske säga 2-3 stycken. Ja, men jag ska hålla mig till spelreglerna. Jag väljer ett. Och jag tänker ju att, men vi pratar om medarbetarundersökningen som precis har gått ut. Och det är ju, tror jag faktiskt, för mig det viktigaste måttet, medarbetarnöjdhet. För kan vi jobba med att ge våra medarbetare de allra bästa förutsättningarna att göra ett bra jobb med barnen, ja men då kommer ju barnen bli väldigt glada och nöjda och lyckliga. Och deras vårdnadshavare och föräldrar kommer ju se det på sina barn, så då blir de nöjda med sin förskola eller sin grundskola. Och det blir som en självförstärkande positiv loop. Så att jag skulle välja medarbetarnöjdhet, det är det viktigaste kvalitetsmåttet för mig. Och där behöver vi ligga högt. Ja, jag håller med dig om det. Bra. Ja. Men kvalitet, vi har ju en gäst. Som vi kanske också vill fråga lite om kvalitet, eller hur? Ska vi ta och introducera Annie? Annie, välkommen hit. Och jag tänker att jag sa det lite förut, men jag ska upprepa det igen. Unik förskola kommer du ifrån. Ja.
och som finns i både Nacka, Tyresö och lilla Vimmerby. Och där kan inte du berätta vad du gör i alla de här verksamheterna och vem du är? Jag är då ateljerista inom Unike. Jag arbetar främst mot 8 utav förskolorna och jag har väl flera delar i mitt uppdrag. Men en del är att hjälpa alla pedagoger med att bygga pedagogiska lärmiljöer som är intressanta för barnen och som erbjuder ett rikt material kan man säga. Och vi jobbar ju radioinspirerat. Så att vi tar avstamp där och har den filosofin som grund. Sen jobbar jag också med skapande processer och jag jobbar med workshops och föreläsningar både internt inom Unike och för externa gäster som är intresserade. Så vi hade Mosebacke förskolor igår på Skattkammaren där jag jobbar också. Vad roligt. Ja. Vad är din bakgrund, Annie? Vad behöver man för utbildning för att kunna göra alla de där sakerna? Jag är ju förskollärare och sen har jag en ateljeristautbildning på Radioinstitutet. Men sen har jag också en bakgrund som ingenjör och har hållit på och jobbat på arkitektföretag med att rita hus och håller på med färgsättningar, inredningar och sånt. Så att jag har ju förmånen att ha ett gammalt yrkesliv som jag kan plocka in i mitt nya yrkesliv. Superspännande. Ja. Jag vet att Kajsa har supermånga frågor, men innan jag släpper in Kajsa, vi har ju 1 miljard frågor vi vill ställa. Så tänker jag bara, den frågan som vi ställde till Johan om kvalitet. Vad är viktigast för dig i vilket kvalitetsmått? Jag skulle säga att det skiljer sig åt. Som vårdnadshavare så tycker jag att mina barn är glada och lyckliga när de går till förskolan och kommer hem. Det är den viktigaste parametern för mig. Och som anställd så tycker jag att företagets organisation är oerhört viktig. Vad kan jag få för fortbildning? Vad har jag för förutsättningar? Finns det en transparens, en närhet? Så organisation är viktigt. Vad spännande. Men spännande. Ja, precis. Men Skattkammaren, det är alltså ett utbildningscentrum, eller hur? Alltså, eller vad är det? Ja, det är ett utbildningscentrum. Jag hade väl turen skulle jag säga. Nej, men alltså lyckan att få vara med och bygga upp det här. Jag tycker att sånt här är väldigt viktigt. Det påverkar barnen oerhört mycket hela tiden. Så att jag har ju fått bygga upp en miljö där man kan få komma och grotta ner sig i olika typer av material och processer och få tips och tricks om hur man bygger miljöer, vad man kan tänka på, vad man kan använda för material och sådär. Så att det här är som ett fortbildningscenter för Unikes pedagoger men framförallt också för externa att komma till. Just det. Så och få testa allting hands-on liksom, i lugn och ro. Ja, vad häftigt. Så egentligen kan vem som helst från Att växa höra av sig till dig. Absolut. Eller vem som helst utanför Att växa i skolbranschen. Ja, då. Men det här är ju på en förskola. Men funkar det här även för grundskolor? Ja, jag tänker att vi har väldigt olika förutsättningar förskolor och skolor. Men jag tänker att vi har också många likheter vi pratar mycket i Unike om det här med visuellt buller och sådana saker. Hur det påverkar våra förutsättningar för lärande. Alltså vad som... vi har ju olika typer av barn. Så är det vi olika typer av vuxna också. Och vi har ju individer som klarar av vilka miljöer som helst. Inga problem. Och vi har också individer som behöver ha en annan typ av struktur. Som behöver ha hjälp för att kunna landa och finna ro och fokusera på rätt saker. Och där kan man lära sig, tänker jag, även från skolor när man kommer till Skattkammaren. Prata mycket om det här med layout, färgsättning, strukturer, inramningar. För att sanera det här visuella bullret. Alltså Får jag skjuta in en fråga? Verkligen. För jag hade förmånen att vara med på invigningen här Ja. i höstas. Det är snart ett år sedan. Ja, det är det. Något sånt. Ja. Och det var ju det som att kliva in i en stor lekplats med en massa härliga stationer. Och Yes. Bra. och jag fastnade ju med leran såklart. Ja. Men det fanns ju också digitala läromedel. självklart. Man fick programmera fordon som skulle röra sig på ett visst sätt. Och så. Vad är de populäraste stationerna bland barnen? Har du sett något sånt? Eller?
Ja, för barnen får ju också ibland Ja, självklart. Det måste de ju göra. Jag kan ju stå där och orera om, eller vi kan stå där och orera om saker, men om vi inte vet att det funkar och är testat, då är det ju bara hittepå. Jag skulle säga att det där skiljer sig ju väldigt åt vad det är för typ av barn, var de kommer ifrån, vad de är vana vid. Vi har ju barn som direkt går till det, du säger digitaliteten med bottar och sådana saker. Och å andra sidan så har vi barn som sugs direkt in i de här små glittriga mandala-grejerna. Och liksom, så att det skiljer sig åt väldigt mycket. Och det är också tanken med Skattkammaren, att det ska finnas någonting för alla. Alla olika typer av pedagoger. Vi har ju olika förutsättningar och olika verksamheter, men man ska kunna komma dit och hitta trådar. Det här tar jag med mig. Det här kan jag jobba vidare med. Och då måste vi, så det är en ganska, ska jag säga, maxad miljö. Men jo, men det blir ju så. Jo, men och vi menar heller inte att det ska se ut så här på varje avdelning, men det ska vara något för dig och dig när ni kommer, så att ni får någonting tillbaka. Så vi har ju fått se en massa härliga bilder här nu från Skattkammaren medan vi har pratat. Och då när man ser de bilderna så slås man ju lite, jag som brinner för hållbarhet tänker så här att här pågår det hållbarhetsarbete. Kan du berätta lite om hur hållbarhet kommer in i Skattkammaren och ert arbete? Och vi ska nu kunna få se bilderna, alltså våra tittare ska kunna se bilderna också, tror jag nu. Ja. Jo, men vi lever ju faktiskt i ett samhälle. Vi har ju mer och mer begränsade resurser. Och vi har ju också en fantastisk förmåga att slänga saker helt i onödan. Och tanken med det här är ju att vi ska kunna hitta saker vi kan använda återigen. Och framförallt så lockas jag av tanken att hitta saker som inte är färdiga leksaker. Utan de kan bli något helt annat. För då kommer vi åt, och det här är en jätteviktig del, vi vill ju komma åt ett tänkande hos barnen. Det är ju så vi utvecklas, genom att tänka. Och ju mer material av olika typer vi kan få input och vi tänker mer och mer, desto mer lär vi oss och ju längre kommer vi. Och det är också någonting krasst som vi som samhälle eftersträvar. Vi behöver någon som tänker utanför boxen för att lösa alla problem som vi har skapat. Så. Och då kan man inte fortsätta tänka som vi gör, utan då måste man tänka på andra sätt. Du har ju tagit med dig, Anne, lite prylar idag. Ja. Eller vi bad dig ta med lite grejer för vi var så nyfikna och ville jättegärna liksom visa exempel på just det här med liksom, och jag tänker, vi pratade lite förut tidigare idag om det här med praktik, estetik och hållbarhet, hur det går ihop. Och det här kanske är ett exempel på det. Ja, jag har tagit med ett litet exempel på det, men tydliga inramningar gör ju att vi mycket, jag ska inte säga att det handlar om manipulation, men det handlar om att locka in, att visa en tydlig miljö som visar att här kan jag måla, de här sakerna kan jag använda. Det skapar ju ett sug, att man vill ju också, man blir nyfiken. Och ett konkret exempel på det här med hållbarheten är ju kryddburkarna, som är en fantastisk mat. Får man klämma och känna lite här? Ja, det är klart man får. Du kan blanda hur många nyanser som helst utav det här. Du kan spara färgen. De yngre barnen är perfekt greppvänliga för att stå och hålla. Doppa penseln, måla, skruva på. Vi jobbar med tekniker i det. Och sen vill jag också slå ett slag för det här med färgblandningen. Att det finns ju liksom inte bara en grön kulör, utan det finns ju hur många som helst. Här är jag ju tagit med. Så du kan ju hålla på i något år här och liksom bara blanda färg egentligen. Ja. Men det så här ska man inte slänga de där kryddburkarna. Nej. Man ska engagera vårdnadshavarna i att komma med saker till förskolan. Ja. För då jobbar vi med hållbarhet. Just det. Men vad är det som ligger här då? Det där är ett Montessori-material. Jag lyfter upp det här också. Men de är ju så fantastiskt vackra. De där skulle man kunna ta med sig ut i skogen och gå på nyansjakt helt enkelt, leta färger. Också för ett sätt att utmana oss att titta nära, titta vidare, titta på detaljer, undersöka. Vi lever ju i en ganska snabb tid. Ja. Så att vi kan ibland behöva lära oss också att stanna upp och titta noga, för detaljerna är så viktiga. Ja. Och jag vet ju, ni har ju trädgårdar i era verksamheter. Ja.
Och det här, det kommer kanske från någon av... Ja, eller kanske nu är de ju tyvärr hemifrån mig. Mm. Nej, men vi jobbar mer och mer också med att odla med barnen. Som en viktig del. Att få en inblick, en förståelse i hur saker fungerar. Var saker kommer ifrån och vad vi behöver. I kretsloppet. Och det faktiskt fick ju Nikes förskolepris för, kvalitetspris för ett projekt där ni faktiskt jobbade med kring ett kretslopp kring staden. Där barnen utforskade allt från liksom, vart tar sakerna vägen och så vidare, hur det sorteras och så vidare. Så det känns ju verkligen super rätt i tiden någonstans. Vi tänker ju också jättemycket cirkularitet. Och där vet jag tänker att de här kryddburkarna är ju ett bra exempel på hur vi jobbar med återbruk. Men nu säger jag, det är svårt att säga. Ja, det är svårt ord. Cirkularitet. Ja. Är det någonting som ni funderar på inom Unika? Att titta på så här, hur kan vi ha en mer cirkulär ekonomi? Ja, jag tänker att jag skulle säga att vi funderar på det liksom mer och mer kring det. Jag ska inte säga att vi är färdiga med det överhuvudtaget. Men de förskolorna som finns i Nacka har ju förmånen där att Nacka kommun eller Nacka vatten och avfall bjuder in förskolor ungefär en gång i månaden att komma och hämta gratismaterial, återbruksmaterial. Det är ju fantastiskt. Och det är ju ganska fantastiskt. Så dit ska jag idag faktiskt efter det här. Ja. Och då kan man komma och så plockar man. Då samlar de in från återvinningsstationer. Det som de inte säljer i sina butiker. Så har de personal som sorterar ut. Tänker att det här är nog lämpligt för förskolor att kunna använda. Så det är väldigt mycket böcker men också skapande material och småprylar, vad som helst. Och sen har de också startat med byggåterbruk. Så man kan komma och hämta plankor, dörrar, fönster, vad som helst. Och det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Vilket bra initiativ av dem i Nacka där. Verkligen. Ja, och de som inte har verksamhet i Nacka, de får väl höra av sig till sin kommun. Ja, exakt. de måste ju pressa sina kommuner. Ja. För det är en fantastisk idé. Verkligen. För den Jättehäftigt. formen av cirkularitet är ju superviktig. Ja. Att vi ger saker och ting en second life. Helt enkelt. Och jag tänker att mycket handlar ju om att märkvärdiggöra sakerna. Så att barnen är ju hemifrån vana vid en viss typ av material. Och då kan det ju ligga i vårt uppdrag att visa upp andra möjligheter. Och andra typer av material. Kan du ge några exempel på sånt material som ni visar upp? Gamla så här gardinknoppar eller såna här gardinringar i trä. Fantastiska material att bygga med. Att använda skivor eller kartongrör. Det finns ju hur mycket saker som helst egentligen. Tapeter, fantastiska att använda. Ja, kakelplattor använder vi väldigt mycket för att bygga de här tydliga inramningarna. Så att det blir ett estetiskt inslag. Och jag tänker allt det här funkar ju lika bra på en förskola som på en grundskola. Oh ja. När det gäller spännande material och allt möjligt. Ja. Och jag kom på en sak, jag måste bara fråga dig. För att, vi pratade om att det här kan vara för alla inom att växa eller utanför att växa. Men vi har ju dessutom verksamheter i Norge och i Tyskland. Så hur är dina språkkunskaper? Skulle våra verksamheter där höra av sig till dig och få lite inspiration? Ja, det får de göra. Alltså, på engelska så klarar jag ju nog av det. Så. Eller det gör jag. Men min skoltyska är ganska rostig. Okay. Det ska jag ärligt erkänna. Då vet vi det, vi löser det. Ja, så ni som tittar från Norge och Tyskland, hör av er till Annie för det kommer ordna sig. Om ni vill veta mer. Ja. Men Annie, du har ju, jag vet också att du har haft förmånen att få besöka väldigt många förskolor. Ja. För att du faktiskt vi har faktiskt varit generösa och lånat ut dig till Nacka kommun där du har varit del av deras inspektionsverksamhet. Ja. Och då tänker jag så här, du kan förmodligen ge oss ganska bra tips på vad man ska tänka på när man bygger sin pedagogiska miljö. Ja. Och också kanske tips på ett vanligt fel som du ser. Vad man inte ska göra. Ja, precis. Jag tror, en viktig sak som vi dessvärre lätt hamnar i är att vi möblar för rutiner. Och rutiner som att vi vila, samling, mat så.
Och något man ska tänka på är att när man kliver in på en avdelning, vad är det första man möts av? För det är ju ganska avgörande. Man kommer på morgonen och ska in. Vad ska jag hålla på att utforska idag? Ja, bord. Och stolar. Ja. Och lite flera bord och stolar. Så att försöka fundera att det ska inte vara det första intrycket. Och så gärna då ställa sig i barnens höjd. Vad ser jag då? Jobbar jag med de yngsta barnen, då ser jag bara massor med bordsben. Och det ställer till det lite för oss. För att vi vill ju att miljön ska ju hjälpa oss. Den ska ju suga in barnen i aktivitet och liksom lärande. Inte att de ska börja leta och irra omkring. Så lite mer att, som du sa förut, att bjuda in barnen lite mer till redan när de kommer på morgonen. Ja, duka upp. Alltså, står det någonting sånt här framme eller är det ett tomt bord? Man får tänka lite så. Just skulle jag säga. Och sen så tror jag jättemycket på det här med raka linjer. Och det är ju någonting för skolan att tänka på. Att även det vi sätter upp på väggarna. Sätter vi saker så det fladdrar och vi har möbler i olika linjer och vi har lite sån här torksträck på sniskan. Det påverkar jättemycket. Så att jobba med lugnet så att då får man ner liksom lugnet i barngruppen och man kan fokusera på rätt saker. Det är det du kallar för visuellt buller, va? När det är linjer ut och Ja, lite det är en vita del i överallt. det visuella bullret. Ja. Har vi bara de här takbelysningarna som bara kraschar ner hur mycket ljus som helst. Vi har massor med färger som bråkar med varandra och vi sätter upp dokumentation för den är så viktig. Och sen så sätter vi upp en till dokumentation för den är ännu viktigare och sen nästa och då måste den vara ännu en färg för den är så viktig. Då blir det blir så mycket intryck för oss att vi klarar inte av att se det som egentligen är viktigt. Så att det finns många parametrar och lager i det. Det där är ett jättebra tips. Jag tänker just det här stolsbenen och tänka efter vad är det egentligen som är viktigt att se. Men jag ser också att tiden börjar rinna ut för oss. Det går fort Tack så när man har roligt. Verkligen. Eller hur? Det är så. Och stort tack till dig, Annie, för att du kom. Tack för att jag fick komma hit. Och vill man få kontakt med dig så kan man höra av sig direkt till dig. Och jag kommer att lägga ut kontaktuppgifter på Att växas webb. Så ni hittar enkelt till Annie och Skattkammaren. Och tack till dig, Johan, för att du kom hit igen. Tack så mycket för att jag fick komma. Ja, och du kommer nästa gång också, eller hur? Ja, om jag får kommer jag gärna. Ja, det får Ja, du. vi har fler frågor till dig. Vi har fler frågor och förhoppningsvis kanske fler tittarfrågor också. Och nästa program, det är den 7 december klockan 9. Det är en viktig dag. Är det? Varför då? Ja, det är min namnsdag. Så det kan ju hända att Se där. det händer något väldigt spännande i det programmet. Vi får se. Så nu kan man inte missa den 7 december. Tune in. Precis. Men stort tack för att ni var med och lyssnade på oss och tittade på oss. Och vi ses. Hej då! Hej då!